på Berglund. Ja, det är bra gjort och HV71 reducerar. Och vem gör målet om inte Lias Andersson? Som har gjort tre mål på de fyra senaste matcherna nu. Junioren Lias Andersson som gör... Sandberg hittar Tedenby. Mattias Tedenby och där Lias Andersson där och då är det kvitterat. Ture... Kristoffer Persson kommer väldigt långt. Persson med ett skott och det turen i mål där borta. Lias Andersson, 3-2 HV. Stenlund med pucken här. Ja, en bra passning fram på Lias Andersson. Som jagas utav Wikstrand. Lias Andersson kliver in fräckt och det är 1-0 för HV. Vilken comeback av Lias Andersson. Till Britén. Lias Andersson. Med skottet! Och det är mål igen från Andersson. Torki, första laguppställningen var en uppsatt som icke-spelbar. Men han är alltså med nummer 5. HV71 är ett jätteläge. Och det är mål för Lias Andersson, HV71. Första uppställningen inne på isen igen för HV. Martin Törnberg med pucken. Till Lias Andersson! Och Andersson gör sjuan. Det är lysande förarbete av Törnberg. Och Lias Andersson blir också målskytt. Ja, den här powerplay upp. Sandberg vinner tekning. Lias Andersson med ett snabbt skott som överlistar Hortio. Lias Andersson 2-1 för HV. Hård kamp och så hamnar den hos Tedenby. Tom kasse. Här kommer Lias Andersson. Kan gå mot det tomma målet. Lias Andersson punkterar för HV71. Som tar en ny seger. Här, Tedenby såklart framför kassen. Här kommer Lias Andersson. Och det är 2-0 för HV.